Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vi kan göra en snabb recap bara för det vi gjorde igår. Om ni minns, igår vi pratade lite om de sätten eller de metoderna Quraysh använde för att bekämpa profeten sallam. Bekämpa profeten sallallahu alaihi wa sallam. Och bland det de gjorde det var att de försökte förlöjliga profeten sallam. Och profeten sallams följeslagare försöka få folk att lämna profeten sallam. Och mot slutet de började ta fysisk våld. Och vissa sahaba som vi nämnde, Mus'ab ibn Umair, som slängdes ut av sin mamma och fick honom svälta. Och andra sahaba fick det jättejobbigt, som Bilal ibn Rabah. Nej, inga frågor idag. Jag ska inte fråga er idag. Jag ska inte testa er. Nästa vecka inshallah. Vi kör lite frågesport om det var gått igenom. خلاص في كمبريا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد إذاك بيكون فوتشتا لتا بو دم تكن أم نميس يقول دي سيستا بي تقب و أتم برد بي بروفيت صلى الله عليه وسلم أم فيسا تكن ودم صوتو هنم فو إن شاء الله أتسبرينج أب إريودان همتا الله وكانس إنجلار يادهار ويادهار الله عز وجل سيد سي بروفيت صلى الله عليه وسلم قل سبحان ربي ما هل كنت إلا بشر الرسول أي أنت منسكلي أي أنت بارت منسكلي تسندبود Och då vi tog upp lite om att profeten sallam är en människa och han är inte övernaturlig och han är inte skapad av ljus eller något liknande som kanske tros om honom eller att han vet det för dolda. Allt det här stämmer inte, utan profeten sallam har själv sagt Lata troni, överdriv inte med mig. Det vill säga ge mig inte en status som jag inte förtjänar. Innama ana abdullahi wa rasuli. Jag är Allahs slav och sändebud. Jag är Allahs tjänare och sändebud. Men profeten sallam fick ändå några tecken från Allah azza wa jall. Profeten sallallahu alaihi wasallam fick några tecken, och bland de tecknen som var en av de största tecknen var att profeten sallallahu alaihi wasallam under hans tid månen splittrades. Och det här nämns i sira och det här nämns i Koranen. Allah azza wa jalla säger iqtarabat as-sa'at wa inshaqqa al-qamar, att timmen, det vill säga domedagen, har närmat sig och månen har splittrats. Vad är det som händer? Vi frågar om ett tecken, de frågar om ett tecken, då säger profeten sallallahu alaihi wasallam, vill ni ha ett tecken? Allah azza wa jalla lät månen splittra sig så att man kunde se båda delarna. Och det som nämns i hadithen är att man kunde se Jabal Hira. Ni minns det här berget som profeten sallam först fick uppenbarelsen i. Det berget man kunde se det berget mellan månernas två halvor. Den delade sig i två halvor och man kunde se månen. Man kunde se det här berget mellan dem. Och det här var ett stort tecken. Och Allah azza wa jalla beskriver om det i Koranen. Och de nämner det i olika berättelser om hur det var. Och vad tror ni Quraysh gjorde? Allah berättar. Han sa in yara ayatan yu'ridu wa yaqul wa sihrun mustamir. Om de ser ett tecken så kommer de vända sig bort och säga det här är magitrick. Det vill säga profeten sallallahu alaihi wasallam har gjort sihr på oss. Han har utövat magi på oss. Och det här är deras tillställning. Det här är ändå deras reaktion. De har bett om ett tecken. Och när profeten sallam, okej, här är ett tecken för Allah azza wa jall. Fortfarande de vägrar. Och de säger innama suhirat absaruna, att våra ögon har blivit besvärjade. Det vill säga han har lagt någon slags spell eller någon slags magi på våra ögon så att vi ser det han vill att vi ska se. Och det här var ett stort förnekande av ett väldigt vackert tecken från Allah Azza wa Jal. Ett annat tecken, eller en annan fin händelse som händer under den här tiden, ungefär den här perioden. Det vill säga veckaperioden självklart. Och kom ihåg att det är väldigt svårt att säga det här året händer det här och det här. Vi vet ungefärligt. Men att säga specifikt det här händer det här året, det är väldigt svårt eftersom araberna var inte kända för att skriva ner sin historia på det sättet. De kommer ihåg händelser, stora händelser och stora grejer som har hänt. Men de skriver inte kanske ner, och då kanske man glömmer exakt vilket datum, vilket år, vilket årtal. Men man vet att det händer runt typ 5 år efter hijra, 6 år efter hijra, ungefär där. Till exempel, en grej som de gjorde var att de började fråga runt karavaner som kom till dem. Såg ni det här tecknet? För att
Någon besvarade det här. Alltså det här att vi någon har lagt magi på oss, eller han har gjort sihr på oss. Någon av dem besvarade och sa, om han har gjort sihr på oss så kan han inte göra det på alla människor. Det går inte. Till och med de vet själva, det går inte på alla människor samtidigt. Det är dåligt ursäkt och det kommer inte funka. Så de börjar fråga människor som kommer, såg ni? Och då svarade de, ja, vi såg att månen delade upp sig i halva. Vi såg det här. Så det blev ett svar mot Quraysh som de inte kunde undankomma. En annan händelse som jag vill säga, det var att under den här tiden, och kom ihåg, det här är en viktig händelse. Under den här tiden så händer en grej. Det är att de två dåvarande supermakterna, som är romarriket och Persien och romarna, var typ det vi kallar idag supermakter. Det var typ de, mellan dem hade de jorden emellan sig. De styrde nästan allt tillsammans. Och de var två supermakter som krigade mot varandra ofta, eller ibland. Och under profet Sallams tid, och kom ihåg att det här, kolla hur stort det är, att det når enda vägen till den arabiska halvön. Och kom ihåg, man har inte Gmail, man har inte Facebook, man har inte Instagram, man har inte Aftonbladet, man har inte olika medier som vi har idag, där nyheter kan sprida sig fort. Utan det sprids via människor som reser från plats till plats och berättar, vet, de hör en grej från en stad, de berättar, hör ni det som är den andra staden, och de andra kanske reser till en annan stad i sin tur, och så vidare. Så att nyheter så färdas väldigt sakta. Men ändå, på grund av den här stora, alltså det här stora eventet, den här stora slagna händelsen, att romarriket och Persien kommer kriga, det når hela vägen till arabiska halvön. Vad händer? Då börjar de diskutera. Och muslimerna, eftersom muslimerna vill att romarriket ska segra. För att de tänker romarriket ändå är Ahlul Kitab, folket som har en bok. Till skillnad från Persien som var på den tiden eldyrkare. Så de tänker att alltså, och det här är en viktig princip, att man väljer det minsta av två dåliga saker. Och de tänker, okej, men romarriket är ändå folk som ändå, vet, har en bok, har något, alltså, som följer en profet som islam ändå, även om de följer på ett felaktigt sätt, men det finns ändå en connection här, och så att säga. Och vad heter det, araberna och Quraysh ville att Persien skulle segra. Så Abu Bakr radiallahu anhu debatterar vem ska vinna, vem ska inte vinna det här, och så vidare hit och dit. Och Abu Bakr vill ju självklart att romarriket ska segra, som jag sa innan, de andra vill att Persien ska segra. Romarriket förlorar. Och Allah sänder ner verser. Alif la mim ghulibatir rum fi adna al-ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin. Allah säger, bysantinerna är slagna, de är besegrade. De har besegrat ett närbeläget land, men efter detta nederlag, det här är det viktiga, efter detta nederlag ska de återsegra inom några få år. Det vill säga, Allah, här kommer en profetia, ett förutspående, något som kommer hända i framtiden, och inte när som helst, kort inom framtiden, att romarriket kommer att segra mot Persien efter att de har förlorat. Och det här är ett av de starkaste bevisen på att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam är en profet. Tänk efter, mina syskon. Nu är profeten sallallahu alaihi, han berättar från Allah. Men de som påstår att han inte gör det, de kommer säga vad? Att det är profeten sallallahu alaihi som själv hittar på det här. Och då säger de att profeten sallallahu alaihi själv förutspår det här, att romarriket kommer att segra. طيب, låt oss spekulera. Okej, vi låtsas som att profeten sallallahu alaihi, det är han som förutspår det här. Vad är vitsen? Varför nu? Alltså, om man ljuger, om man är en lögnare, om man hittar på saker, man ser till att man försöker se till att täppa till alla hål. Det vill säga, man vill inte att någon ska ta fast en på ens lögn, så man försöker vara så vag, så otydlig, och inte, vet, försöka sälja sig. Vad gör profet sallallahu alaihi wasallam här? Han säger, inom några år en stor armé kommer besegra en annan stor armé. Hur lätt är det inte att upptäcka det? Väldigt lätt. En annan sak. På den här tiden, om man kollar historiskt sett, romarriket är väldigt försvagat. Och det är en av orsakerna till att Persien kommer vinna dem. Och folk, typ, alltså, om man kollar den politiska analysen på den tiden, som, så att säga. Folk tänker att okej, om romarriket förlorar, det är kört. Nu de är över. Alltså, det här var the final blow, det sista slaget. Nu det är slut med dem, typ.
De förlorade, de höll redan ner på nedgång och de har förlorat ett stort krig. Det betyder att nu romarriket kommer sakta men säkert gå omkull, så att säga. Ändå profet Salem helt tvärtom. Han säger: "Ghulibat ar-Rum wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibuna fi bid'i sinin." De kommer att segra om några år. Att som en, om man skulle vara en lögnare, vilken lögnare som helst, skulle aldrig ta den här risken. Att förutspå något så här tydligt, så här klart, så här lätt och konkret. Att vet, antingen veta stämmer eller stämmer inte. Och det här är ett av de största bevisen på att profet Hassan var en profet. Utöver att det verkligen händer, efter några år besegrar faktiskt romarriket Persien. Det händer, alltså det är som profet Hassan, han säger att det kommer hända och det händer. Så som det står i Koranen. Och vad händer? Efter några år, vissa säger 9, vissa säger 10, jag minns inte exakt vad det var. De besegras. Och någon kanske undrar, okej, men några få år, det kan betyda 1, det kan betyda 10. Ja, det arabiska språket, det är upp till 10. Och då sägs att de besegras vid det 9:e året. Okej, men varför kan man inte säga bara 9 år? Kolla vad de lärde svara, det här är viktigt. De lärde säga här att det sägs inte en exakt siffra. För att folk på jorden då och tills idag räknar årtal annorlunda. Vi muslimer, vi räknar månår, folk räknar solår, vissa andra har ett annat årtal. Det är olika. Så att ingen ska kunna säga nej, men enligt vår kalender, det var inte faktiskt 9 år eller 8 år eller 7 år. Det var det här antalet året. Så Allah uttryckte sig på ett sätt. Allah talade på ett sätt som omfattar de flesta, som omfattar åren som man pratar om, på ett sätt där om någon skulle säga okej, men vi ligger faktiskt före er och det blev 10 år, okej, bid'a sinin, det är också 10 år, men vi räknar lite under er, det spelar ingen roll, 7 år är också bid'a sinin, ett antal år, ett få år, några få år. Så kolla hur Koranen är, så vältalig Koranen är och vilken balaga, det vill säga vältalighet det finns, att även det är få ord, men det är välvalda ord. Och du kan inte byta ut ett enda, alltså försöka byta ut ett ord från Koranen, du kan inte. Och försöka, vet, man får ibland uppgifter i skolan och sånt. Omformulera det här, förbättra det här, den här passagen, ändra om det. Du får kanske en uppgift eller en bok, förkorta den, gör det mer kort och koncist. I Koranen, det här är omöjligt. Varje ord är på dess rätta plats. Du kan inte byta ord, även om det skulle vara en synonym, nej. Det här är det rätta ordet, här. Och det är enlighet med Allah Azza wa Jalls visdom. I alla fall vi fortsätter. Så profeten Sallam i den här perioden, han fortsätter kalla upp till islam. Och de blir fortsatt förtryckta. Och profeten Sallam, det nämns att han har tagit ett hem som sin center, som sitt lärocenter. Och det heter Dar Arqam. När exakt han tog det lite otydligt. Vissa säger han tog det ganska tidigt, andra säger senare. Det verkar som att han tog det väldigt tidigt, där han kunde lära muslimerna sin religion. Och det här heter Dar Arqam. Dar Arqam. Och han heter Al-Arqam ibn Abil Arqam. Och den här personen, man ska inte tro att han var en gamling. Alltså så här, typ en 80-årig, 90-årig som ändå hade skydd eller någon gammal och stark. Nej, det här var en ungdom. Han kanske var 18-19 år. Han var inte väldigt gammal. Och kolla vad han gjorde för islam. Och det här visar oss att ens ålder ska aldrig få en att se ner på vad man kan göra för sin religion. Ens ålder och att man är ung och man kan inte, det här ska aldrig få en att se ner på sig själv och kolla, jag kan inte göra något för mig. Wallahi, vilken ålder du än är i generellt, alltså könsmogenhet uppåt, du kan göra någonting för din religion och även under. Wallahi, vi har sett nu exempelvis den här personen, kolla sahaba, följeslagare, profet Sallam kommer till hans hem, profet Sallam sitter där och lär dem Koranen och berättar om hur de ska vara och hur islam är och han berättar för dem tawhid och allt händer i hans hem. Tänk dig vilken belöning han sitter på. Vissa av andra sahaba, väldigt unga ålder, de gjorde storslagna saker och även efteråt. Så man ska aldrig se ner på sig själv och sin ålder och tro att jag kan inte göra och jag vet inte vad du hittar dit. Nej. Nu det blir värre och värre. Och som vi sa innan, det började med fysisk våld. Och fysisk våld är självklart svårt att stå emot. Vissa dog ju. Så att hela tiden straffas fysiskt, det är väldigt svårt. Och vi berättade om Abu Bakr som gjorde en vana till att vad? Han började köpa upp slavar och fria dem. Muslimska slavar som straffades, som torterades, han började köpa upp dem och fria dem för Allahs skull. Profeten Sallam säger nu, han försöker komma, det gör ont i honom. Han säger sina följeslagare straffas och torteras och det ena och psykisk tortyr och fysisk tortyr. Så vad händer? Han säger till sina sahaba radiyallahu anhum att det finns en rättvis kung i Habasha, landet Abyssinien.
Det vill säga det som är idag Eritrea och Etiopien och det området. Det finns en rättvis kung där. Ni kan åka dit, flytta dit och dyrka Allah i fred. Och det här, mina syskon, det här är bokstavligt talat en sista utväg. Kom ihåg på den tiden att flytta är väldigt svårt. Alltså, det är inte som idag att man lever i en global värld och man kan åka från det ena stället till det andra stället. Det är jätteenkelt. Nej. Oftast, på den tiden, du föds på en plats, du bor där och du dör där. Du föds i Mecca, du bor i Mecca hela ditt liv och du dör där. Du kanske reser ut någon gång. Ibland med en karavan och kommer tillbaka. Men att flytta, att lämna din familj, att lämna din klan, att lämna ditt land är väldigt, väldigt svårt för en person. Varför? Klanen på den tiden är som nästan ett pass. Det är din skydd. Det är ditt skydd. Det är din identitet. Om något händer dig, du har din klan bakom dig. Om någon försöker förtrycka dig, du är bland ditt folk. Det finns alltid någonting att göra. Men, tänk om du flyttar. Vem ska skydda dig? Du är bland främlingar. Du är bland folk du inte känner. Det är bland folk. Alltså, du lämnar barndomsvänner, du lämnar familj, du lämnar din pappa och mamma. Och resvägar är inte alltid så enkla. Och sen du hamnar bland främlingar, folk du inte har växt upp med, en kultur du inte känner till. Och när du kommer till Abyssinien, Habasha, ett språk du inte kan. Ett språk du inte kan. Och bara som ett sidospår, det här ska ändå få oss att, även om det inte kanske är exakt samma idag, men det ska ändå få oss att uppskatta på något sätt vad våra föräldrar har gjort för oss. När de har lämnat vissa länder som har varit krig och prövningar och det ena och det andra. Alltså vissa av dem gick igenom väldigt svåra saker för att kunna ge oss en säkerhet. För att kunna ge oss en säkerhet. Och det här är viktigt att vi uppskattar och vi tackar dem och vi gör dua för dem. Även om vi är i Sverige, det spelar ingen roll. Alltså de gjorde det bästa de kunde i sin situation. Och vi tror gott om dem. Och vi gör dua för dem. Vi uppskattar dem. Vi tackar dem. Och vi tackar dem genom att ta vara på den chans som har givits oss. Vi har otroliga chanser här i Sverige. Man ska inte ljuga. Man ska säga att Sverige är kräft. Vissa vet de är negativa. Sverige är kräft. Sverige är hit. Sverige är dit. Wallah, vi har så otroligt många chanser i Sverige. Otroligt många chanser i Sverige. Vilket land i världen kan du få en utbildning helt gratis? Du får betalt. Du får pengar för det. Även om det är mycket, men du får pengar för det istället. Vi har otroligt många chanser. Och även om man säger att jag ska dra och jag ska inte vara i Sverige, خلاص, du kan dra. Ta dina möjligheter och sen dra. Men fortfarande, se inte ner på möjligheterna, se inte ner på den gåvan Allah har gett dig. Jag har rest runt i världen, mina syskon. Levnadsstandarden i Sverige är otroligt bra. Så i alla fall, det jag försöker säga är att vara tacksam mot sina föräldrar genom att ta vara på de möjligheterna vi har givits i det här landet. Och vara tacksam genom att göra dua för dem. Och uppskatta den effort de har faktiskt gjort för oss. I alla fall. Så nu de lämnar Mecca. Och det är ungefär. Det är väldigt få i början som lämnar Mecca. Ungefär 18 personer någonstans där. Inte exakt, jag har inga exakta siffror. Men 18 personer någonstans där. Som lämnar. Hur lämnar de? De lämnar genom att de tar sig till idags Jedda. Och Jedda är en kuststad. Det ligger ganska nära Mecca med bil. Alltså det är kanske 40 minuter till en timme om du åker med bil. Du åker till Jedda. Och de åkte därifrån och de tog en båt över havet till Abyssinien. Och det är alltså, relativt sett, det är en kort resa. Och det är därför profeten kanske valde den här resan. Det är inte en lång resa. Det är inte en resa man kan följa på hästar och karavan och det behöver mycket mat. Nej, det är en lång sträcka. Men eftersom det är båt och det ena och det andra, det är lite mer förenklad resa på den tiden jämfört med andra resor. Om man skulle åka till Yemen eller åka till Syrien eller åka till det ena eller andra. Så de kommer fram till Habasha och de bor där och det är allt, alhamdulillah, det är bra. Sen, vad händer? Det här är en viktig händelse nu i Sira. Profeten sallallahu alaihi wasallam får vissa verser i surat al-Najm. Och han reciterar dem i Kaaba. Okej? Okay? Han reciterar de här verserna i Kaaba. Och det han reciterade dem inför muslimer och icke-muslimer. Och det är en stor crowd, så att säga. Och i slutet av versen. Det nämns en vers. Fasjudu lillahi wa'budun. Gör sujud till Allah. Som sujud i salah. Man gör sujud. Man går ner på pannan. Man lägger pannan på marken. Och dyrka honom. Och här. När Quraysh hör det här.
först och främst muslimerna, de hörde här, de gör sujud. Och det här är en av de verserna, du vet, i Koranen det finns vissa verser när man reciterar dem, man ska göra sujud. Och det här är en av de verserna. Så muslimer, profeten och muslimerna, de gör sujud vid den här versen. Quraysh är där, de har blivit, du vet, ställda eller helt uppjagade av den Koranen profeten Salam läser och hur vacker den är och hur fin det är och så vidare. Så de blir också så påverkade att de också gör sujud. De gör också sujud. De har blivit så mycket påverkade av Koranen, de gör också sujud till Allah Azza wa Jal. Kom ihåg, det är inte konstigt. De dyrkade Allah, men de dyrkade annat vid sidan av Allah. Det här var problemet. Det här var problemet. أَجَعَلَ الْآلِهَةَ إِلَهًا وَاحِدًا. Han har gjort alla gudar till en gud. De dyrkade Allah, men sen hade de Hubal, en av deras satyr, Uzza, en av deras satyr, Al-Lat, en av deras satyr, och de dyrkade dem också samtidigt. De satte partners vid sidan av Allah. Så i alla fall, de gjorde sujud. Och nyheten når hela vägen till Habasha. Men det når dem lite förvrängd. Vad hör de? De hör att Quraysh har blivit muslimer. De hör att Quraysh har blivit muslimer, så de tänker khalas, alhamdulillah, perfekt. Det här är det de önskade, det här är det de ville. De vill inte bo i Habasha från ingenstans. De vill inte behöva flytta och byta land och byta stad och byta folk och språk. Och jag vet. Nej, de vill inte det. Så de vänder. De åker hem igen. När de kommer hem, och vissa rapporteringar nämner när de började komma nära, vad händer? De hör att det stämmer inte. Vissa av dem fortsätter åka in och andra vänder direkt. Nu görs en annan hijra. Flera andra människor kommer till Habasha från Quraysh, från profeten Salams följeslagare, och de bosätter sig i Habasha igen. Och det här kallas den andra hijran. Den första, det var den vi nämnde. Den andra hijran var efter den här händelsen, och de åker hela vägen tillbaka. Nu Quraysh blir påverkade, för nu det är flera människor som har åkt. Det är inte bara, vad heter det, 18 eller 20 pers. Nu är det ungefär 80 familjer. Och kom ihåg, alltså, man ska tänka, okej, 80 barn, 80 personer, 80 män och deras familjer och barn. Alltså vissa kvinnorna och barnen, vissa kan ha 2-3 barn, olika siffror. Men det är 80 män och deras familjer. På den tiden, det är inte så att, vad heter det, hur ska jag förklara? Det är inte så att man får mycket barn och det är stora familjer och det är stor, alltså att Mekka är fullt, att det är, som idag, invånarantalet i Mekka är ganska stort. Medina är ganska stort. Det är inte så, man är väldigt få egentligen. Så det är inte många från början. Så 80 personer eller 80 familjer som försvinner bara så där över en natt. Det märks, vart är de här familjerna? Vart gick de? Vart har de tagit vägen? Du märker att befolkningen i Mekka har minskat. Och det här blev pinsamt för Quraysh. Väldigt pinsamt. Och de ville inte att det här skulle hända. Så vad gör de? De åker hela vägen till Habasha. De skickar 2 personer, Amr ibn al-As och en annan person, som ska, du vet, prata med dem och säga, försöka få kungen i Habasha att få dem här att vända om. Så de kommer dit. Och de kommer dit, kolla vad de gör. De försöker muta honom, så de kommer dit med gåvor och saker och ting från arabvärlden. Och de vill typ så här, för att vinna hans gunst, vinna hans förtroende. De pratar med honom och de säger, vi från Quraysh och vissa av folk, vissa människor som har kommit till dig från oss har ändrat sin religion och de har splittrat samlingen och de har lämnat sina fäder och sina kusiner och sina familjer och kommit hit och, du vet, splittrat hela Quraysh och så vidare, och vi vill att du för dem tillbaka till oss. Vi vill att du vägrar dem boende här, så att de måste åka tillbaka till Quraysh. Och kolla, alltså, kolla hatet och kolla agget de har i hjärtat mot de här människorna, att de måste åka hela vägen ner. De har åkt, de har lämnat er, de har uppoffrat, alltså de har offrat allt för att, du vet, kunna dyrka sin herre i fred, för att dyrka Allah i fred och för att kunna vara muslimer i fred. Ändå de kände sig tvungna att komma ner hela vägen och, du vet, hålla på så här. Kolla agget, subhanallah. Najashi var ändå rättvis, som profeten Hassan beskrev honom, som inte förtrycker någon. Så istället för att, du vet, bara lyssna på dem, han sa, nej, ropa dem här, jag ska prata med dem först. Om det är som ni säger, kanske ni kan ha rätt och vi kan skicka tillbaka dem. Men om det inte är det, jag måste veta det. Så nu, vem ställer sig upp? Ja'far ibn Abi Talib radiyallahu anhu, dhul janahain. Det nämns att han har 2 vingar i paradiset. Varför? Snabbt, jag tar det snabbt. Han var med i ett krig och under det här kriget han blev av med båda armarna. Och Allah berättar, och profeten berättar att Allah har ersatt honom med 2 vingar i paradiset.
يطيروا بها في الجنة. طب هن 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 فليجر مكرين بدون باراديس ده رجع في أبي طالب ده علي رضي الله عنه سبرور ودي بروفيت صلى الله عليه وسلم سكسين ودي أبي طالب سون سمني هاي سو ده يعني بروشون سمي بلدت نارا بروفيت صلى الله عليه وسلم مو الله أفر نيد مهنو والله بروفيت صلى الله عليه وسلم الله فرم بروفيت صلى الله عليه وسلم هيس هول أوك في اللي سلاقره يلا فال هنبرد هنستلي سيب هنبرد هنصير يا كونم في فا فاست وكن سكوب وبربري Det vill säga vi var folk som var okunnigt och barbariska. Vi dyrkade avbilder, vi levde oanständigt, vi åt dött kött och vi hade fullt tal. Han beskriver hur de var innan islam. Han säger att vi ignorerade alla slags plikter och vi hade ingen lag förutom den starkes lag. Det vill säga vi förtryckte människor. Den starkes lag, vad betyder det? Den som jag kan förtrycka, jag förtrycker. Tills att Allah azza wa jalla skickade en man bland oss. Vars nesab, vars släktträd vi känner till. Han är sannfärdig och ren och hederlig. Vi visste alla det här. Och han kallade oss till att dyrka endast Allah och inte sätta någon vid hans sida. Och han förbjöd oss att dyrka av bilder och statyer. Och han befallde oss att tala sanning och hålla våra löften och vara barmhärtiga och respektera våra grannar. Och han förbjöd oss att tala illa om kvinnor och utnyttja de föräldralösa. Och han bara prisade profeten Salim och berättade vad islam egentligen är. Kolla stoltheten. Han skämdes inte. Han sa att det här är islam. Det här är det profeten Salim kom med. Det är det man ska vara som muslim, stolt muslim. Vår religion är ingenting att skämmas för, mina syskon. Wallahi, kolla vad han säger. Han säger att vi ska vara barmhärtiga, respektera våra äldre, ta det illa om kvinnor, ge vänner och släktingar deras rättigheter, ta hand om det faderlösa, föräldralösa, utnyttja till dem, utför bönen, håll er borta från ondska. Vad är felet här? Det som han säger, vad är felet här? Vad är grejen här? Och sen han berättar och berättar. Och när Najashi hör det här, han blir ställd lite. Och han, det går ju kontrast, det står i kontrast till vad de här har berättat till honom. Så han säger, okej, men kan ni berätta någonting från den här boken han har sänts med? Berätta någonting för mig. Och han läser från surat Maryam, en av de vackraste surorna i Koranen. Som berättar om hur, bara kortfattat, jag kan berätta lite om vad den handlar om. Den berättar lite om hur profeten Zakaria a.s. fick sin son Yahya a.s. Och den beskriver Yahya som en person som är välsignad, mubarak och som är rättfärdig mot sina föräldrar och som är rättfärdig människa. Och sen den berättar om hur Isa a.s. Och kolla hur smart han är, kolla vad han väljer för sura. Han väljer surat Maryam som ganska detaljerat berättar om hur Isa a.s. föddes. Och att han föddes från Maryam a.s. och att han inte är en gud. Och att han är sändebud och slav till Allah azza wa jall. Och att han inte är Allahs barn. Och han läser upp det här. Och när Najashi och de hörde, de blev berörda, ganska berörda. Och i alla fall, Amr ibn al-As, de går iväg därifrån. De säger, khalas, låt dem vara, vi ska inte lämna ut dem här. Vi ska inte lämna ut dem här. Dagen efter han kommer tillbaka. Och han har typ en sista chans. Han vill fortsätta. Han ger inte upp. Fast den personen de skickades två. Den andra personen han säger vad? Han säger låt dem vara. De är ändå här. Vi har försökt. Och de är ändå våra släktingar. Och de har ändå en rätt över oss. Och vi ska ändå bevara släktbanden på något sätt. Låt dem vara. Han sa nej. Och för att vara rättvis, Amr ibn al-As blir senare muslim och en av de bästa muslimerna och en av profeten Salims följeslagare. Så man ska inte tala illa om honom, men det här hände innan islam. I alla fall, han går tillbaka och han säger de talar illa om Isa a.s. Och det här är känsligt för en kristen person, en kristen kung, att höra det här. Så han säger, talar ni illa om Isa a.s.? Nej. Då så frågar han, vad säger ni om Isa a.s. då? Det är en naturlig fråga. Okej, vad är det ni sagt säger? Han sa, vi säger att han är Allahs slav och sändebud. Han är inte den tredje. Han är inte en tredje. Det vill säga fadern och sonen och den heliga anden. Han sa, det tror vi inte på. Vi tror på att han är Allahs slav och sändebud. Allah valde att skapa honom på ett märkvärdigt sätt. Det vill säga att han skapade honom utan pappa. Och han är Allahs azza wa jal sändebud. Han sände honom till ett visst folk i en viss tid. Han förklarar kort om muslimernas troslära om Isa a.s. Och då sa Najashi radiyallahu anhu. Och jag säger radiyallahu anhu, jag kommer säga senare att han blev muslim. I alla fall han säger att de har inte överdrivit med Isa. Alltså de har inte lagt till något om min tro på Isa mer än. De har inte lagt till någonting. Det är det här jag tror om Isa a.s. Jag tror inte mer.
ديها سيرة يا ترون انت مرم عيسى عليه السلام ديها ترون عيسى عليه السلام النجاشي بليس مسلم هذا مسلم وهن هنفوتشت فرقهم ما هنفوت فندم أن مسلم وأنا أكسبتيرت إسلام والبروفيت صلى الله عليه وسلم بعد أفغانم تلمه نبيت البروفيت عليه السلام هيودة صلاة الغائب تبي سيا نبيت بشون دار ما ير صلاة الجنازة من بير بغرامينغز بانن كما كلار أبرم بشون إبلان كان دفاسوات دفيس نقول تمت صلاة الغائب تبي تقدر من بير أو من بش بوين بشون سمع فروم وارندا Och den dagen, och det här är en av profetens sallams mirakel, att den dagen Najashi dog, profetens sallam får uppenbarelse om det. Så han kommer ut hemifrån. Najashi är Habasha, det har inte kommit något sändebud. Det har inte kommit om säger Najashi död. Utan han får uppenbarelse om det och han kommer ut. Och han säger att er bror Najashi har dött, kom låt oss be begravningsbönen över honom. Så de bad den även fast hans kropp inte var där, det som kallas Salat al-Ghaib. Och det här är självklart i Medina, det är inte i Mekka, det här är senare i Medina. Och profet Sallam prisade honom. Och efter ett tag kom nyheten att han hade faktiskt dött, som bekräftade det profet Sallam redan hade sagt. Vi har två stora händelser nu. Vi ska göra dem lite snabbt inshallah. Det här är saker och ting som stärker muslimerna. Så lite positiva nyheter. Det här är ungefär efter den andra hijran. Hijran skedde ungefär år 5. Kom ihåg att jag vill att ni ska hänga med tids alltså årtalen. År 3 är då profeten sallam säger jag börjar da'wa öppet, jag börjar kalla till islam öppet. År 5, 2 år efter ungefär började den första hijra. Och ungefär här blir 2 personer muslimer. Hamza och Umar radiyallahu anhu. Vi börjar med Umar radiyallahu anhu. Umar var en person som var väldigt hård mot muslimerna i början. Och det nämns i vissa böcker att han till och med, och det nämns i en autentisk källa, att han typ kedjade fast vissa muslimer på grund av deras islam, någon kusin till honom. Och han var väldigt hård mot muslimerna i början. Men det hände, den första gången man märker att Umar radiyallahu anhu börjar mjukna upp för islam, det är när han ser ett par som ska resa till hijra. Det här berättar om Abdullah ibn Abi Hathma. Hon säger att jag höll på att packa, vi höll på att resa till Habasha och så vidare, vi höll på att packa och så vidare. Och hennes man Amir radiyallahu anhu gick för att, du vet, fixa vissa grejer, du vet, det är en lång resa, så han köper grejer, säljer grejer, det ena och det andra. De höll på att förbereda sig för en lång resa, kanske de aldrig kommer tillbaka till Mekka. Och faktiskt, vissa av dem, Ja'far ibn Abi Talib, kommer aldrig tillbaka till Mekka, han åkte till Medina, sen kanske han åkte till Mekka efteråt. Men det är en resa för livet, typ. Så hon säger, vi håller på att packa, jag håller på att packa åsnan och så vidare, vi håller på att ta våra saker, och då Umar kommer, radiyallahu an. Och hon beskriver att han var jättejobbig mot oss och vi brukade skadas mycket när han var icke-muslim. Och han frågar henne, han säger, ska ni, och kolla här. Han säger, ska ni resa om Abdullah, var ska ni? Och hon säger, åh Allah, vi ska resa. Wallahi la nakhrujanna fi ardillah id adaytumuna wa qahartumuna. Vi ska resa och vi ska gå till Allahs mark, alltså vi ska resa någon annanstans, vi ska lämna det här. Ni har skadat oss, ni har förtryckt oss, och vet hon är arg. Wallahi hon är arg, man kan känna det på hur hon berättar det här. Hon säger, du vet, alltså, hon är irriterad, hon vill inte behöva resa, hon vill inte behöva lämna Mekka, hon vill inte behöva resa någon annanstans och bo i något annat land, och hennes föräldrar eller hennes kanske barndomsvänner eller hennes släktingar, ingen är där, hennes klan är inte där, ingenting är där. Så hon är jätteupprörd av att behöva resa, men hon förstår vikten av det. Så hennes aggression, hennes ilska syns. Hon säger, det är ert fel och det är ni som har gjort det här. Och man känner det. Så Umar radiyallahu anhu, han påverkas här. Och han säger, sahibakumullah, må Allah vara med er. Och vissa rapporteringar nämns där. Ma kunta adnana anna al-amra balaga hadha. Att jag trodde inte att det hade blivit så här allvarligt. Och hon märker, du vet, hon blir lite ställd. Hon märker att Umars reaktion är lite ovanlig. Så hon blir chockad. Och hon säger till sin man efteråt, ja, Amir, hennes man. Om du hade sett Umar radiyallahu anhu och hur känslig han blev. Och hur ledsen han blev att vi skulle resa. Och Amir, eftersom han inte sett reaktionen. Han tänker, va, Umar har aldrig blivit, det räcker. Tror du han ska bli muslim? Hon sa, aha. Och
حصير يا ترون هاكم انت بالمسلم يا ترون انت ما هن انت سدر يا اخونا هنا ستا ودرف ونسو اف تي قد تنكر وفر انت ودي انت سنت وفر انت بمسك هندرا ان بمسك هندرا بمسك استو ملن هنا الله فاغليدني ingen och det nämns också att profeten sallam gjorde dua och vad gjorde han för dua han sa Allahumma a'izza al-islam bi ahad bi ahab al-umrayn ilayk att o Allah stärk islam med de två umr som du älskar mest Amr ibn Amr alltså Amr Abu Jahl eller Umar ibn Khattab och Allah älskade Umar mer och han blev en av islams Den nästa personen, den näst älskade personen efter profeten sallam Abu Bakr och Umar. Profeten sallams khalifa. Han som tog över makten hos muslimerna efter Abu Bakr, det är Umar radiyallahu anhu. Och det nämns att i många kedjor, i många hadither, att islam blev så stark när Umar blev muslim. Därför Abdullah ibn Saud säger exempelvis Abdullah ibn Saud säger kunna izza att vi var starka, vi blev starka och vi har varit mäktiga och vi har varit ärofyllda när sen Umar blev muslim. Och det nämns en annan kedja eller en annan berättelse att de sa att Abdullah ibn Saud sa vi kunde inte be i Kaaba förrän Umar blev muslim. Och när han blev muslim så började vi kunna, så gick han ut och du vet utmanade Quraysh och bad i Kaaba och då kunde vi be med honom. Och då kunde vi be med honom. Så i alla fall det finns en känd berättelse. Jag vill ta upp den bara för att förklara att den kanske inte stämmer. Och jag säger kanske för att det är väldigt tveksamt att den stämmer. Och varför säger jag så? För att vi halusunna, vi muslimer, vi går på tros, vi går på berättarkedjor. Alltså vi kollar, är det här autentiskt eller inte? Om det inte är autentiskt, vi nämner inte det. Om det är autentiskt, då tar vi det. Det har inte nämnts autentiskt, bekräftat, att Umar verkligen slog sin syster och vad heter det? Det finns en känd berättelse att han gick hem till sin systers familj. Han slog sin syster och sen han läste surat Taha. Och när han läste surat Taha, han blev påverkad och han gick tillbaka till profeten sallam och han sa att ashhadu an la ilaha illallah. Det här nämns väldigt många, i väldigt många böcker. Men det har inte nämnts med en autentisk berättarkedja. Det vill säga det har inte kommit. Kan det ha hänt? Det kan ha hänt. Men autentiskt bekräftat, vi vet inte. Förstår ni? Och då är det viktigt att man känner till det så att man inte, om någon säger att det är svagt och sånt, man vet att det är faktiskt sant. Det finns ingen berättarkedja som är autentisk på det. Men det vi vet är att i alla fall Umar radiallahu anhu, när han efter han blev muslim, han gick och frågade, vem är den person som i vårt språk idag skvallrar mest hos Quraysh. Så de sa en man som heter Jamil ibn Ma'mar al-Jumahi. Jamil ibn Ma'mar al-Jumahi. Så Umar radiyallahu anhu gick till honom och han sa Jamil, har du hört att jag har blivit muslim och jag har accepterat Muhammad sallallahu alaihi wasallams religion? Det nämns att han inte ens diskuterade med Umar. Du vet, han sa inte ens är det sant? Va? Ingen, han pratade inte ens med honom. Han tog på sig sitt plagg. Han gick upp direkt och gick mot porten till moskén. Masjid al-Kaaba. Kaaba moskén, porten dit. Och han skrek med sin högsta röst. Ja Quraysh, oh Quraysh. Ibn al-Khattab, Umar ibn al-Khattab har blivit muslim. Och då de började attackera Umar ibn radiyallahu anhu. Han började försvara sig och det blev lite handgemäng. Och det blev lite fram och tillbaka. Till slut en man som heter Al-As ibn Wa'il al-Sahmi kom och sa, vad vill ni honom? Han har valt sin egen religion. Ni har ingen rätt att stoppa honom. Och han på den tiden var inte muslim. Men ni har ingen rätt att stoppa honom. Och sen han varnade honom. Han sa, han har en klan. Vem ska skydda er från hans klan? Om ni verkligen skadar honom, gör honom illa eller dödar honom. Var försiktiga. Och då de lämnade honom. Det här var lite om Umars berättelse. Sen finns Hamza. Och Hamza, vi ska ta det också jättefort. Hamza radiyallahu anhu var en jägare. Så ibland han kunde gå ut från gränsen till Haram och jaga och sen komma hem. Så en dag han var ute och under den tiden hade Abu Jahl varit väldigt otrevlig och hade varit jättejobbigt med profeten sallam. Och du vet nästan sagt det ena och det andra och retat honom och förtalat honom och sagt det ena och det andra. Så Hamza kommer tillbaka och en kvinna kommer till honom och säger, alltså, har du hört vad Abu Jahl har gjort med din brorson?
Han, vad har han gjort? Och det här är hans brorson, han älskar honom. Det är hans brorson. Hans släkting. Han vill inte att han skadas. Även om han inte är muslim på den tiden. Han vill inte att han skadas, utan han skyddar honom. Så han sa... hon sa han gjorde det ena och det andra och hit och dit. Och han sa det här och det här och det här. Och han blir chockad. Och han säger, va? Stämmer det här? Ja. Såg någon det här? Han sa han gjorde det framför alla. Han gick raka vägen. Han har fortfarande sin pilbåge med sig. Han gick raka vägen till Abu Jahl som satt typ ungefär vid moskén. Och ni märker att folk sitter oftast där i moskén. Det är en väldigt central plats. Och han går till Abu Lahab och han slår till honom med den här pilbågen. Alltså den här bågen, själva bågen som han har handen. Och han slog till honom med det. Och sen han sa... alltså... Du vet, han retade honom och förtalade honom och sa, jag är på Muhammeds religion. Och när Hamza gick för att konfrontera Abu Jahl, det var inte hans tanke att han ska bli muslim. Men av stundens hetta, han blev muslim. Tänk er, stundens hetta, han blev muslim. Han sa, jag är på Muhammeds religion, jag säger det han säger och jag tror på att han har kommit med sanning från Allah. Våga göra någonting. Och Abu Jahl, du vet, folk som sitter bredvid Abu Jahl, de tänker, okej, vi ska försvara honom. Han sa, låt honom vara. Jag har faktiskt förtalat hans brorson väldigt hårt idag. Yani, du vet, jag förstår hans reaktion typ. Det här visar ändå hur profeten Salims familj brukade beskydda honom. I alla fall Abu Hamza radiallahu anhu, Abu Umar, han blev muslim sådär. Och efter det blev han en väldigt bra muslim och han blev också det man kallar Sayyid al-Shuhada eller Shuhadas ledare. Och Allah, profeten Salim kallade honom Allahs lejon och han var en av de starkaste muslimerna tills han dog vid slaget av Uhud. Det här var allt för idag. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. بارك الله فيكم. Om någon har någon fråga kan man ta det nu, annars vi träffas nästa tisdag inshallah, kommande tisdag alltså. Bismillah azza wa jalla. Som har med lektionen att göra, viktigt villkor med frågorna. Det berättade igår att det inte stämmer att Khadija var 40 år. Hur gammal var hon och var det korrekta? Ungefär mellan 28 till 32. Någonstans där. Det finns inga exakta datum. Alltså inga exakta siffror. Men ungefär mellan 28 till 32. Det vill säga sent 20-tal, tidigt 30-tal. Han slog till honom med pilbågen. Blev muslim, han slog Abu Jahl. Han slog till honom med pilbågen. Och sen han pratade. Vet, han skällde ut honom. Och när han skällde ut honom. Abu Jahl pratade vi om. Han skällde ut honom. När han skällde ut honom. Så sa han, bland det han sa, jag är på Muhammeds religion, jag säger det han säger. Stämmer att ghaib janaza endast får göras på folk av speciell stature eller makt? Wallahi, det är en jättelång diskussion om janaza och om man får göra eller inte göra. Vi kan ta den en annan gång, men det är en åsikt av de lärda och den kanske mest rimliga åsikten är att det är när man är, vet du, antingen när en person har gjort väldigt mycket för islam som en najashi. Eller när man är rädd att ingen ber över personen. Du vet, Najashi bodde i en plats där det inte var många muslimer. Och då nämnde de att det var möjligt att han hade ingen som skulle be janaza över honom. Och då bad profeten Salim honom. Så det är de två åsikterna som är ganska starka. Och den ena utesluter inte den andra. طيب بأفرن درهار والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد جزاكم الله خير والله عز وجل بلان يرفتنكم من اللي سنده مبست